Ja, mina herrar, ni är redo att tuta och köra, eller? Ja. Ja. Men då säger vi good hello och välkomna till Filmsnacket, Kalle. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt ska vi prata om Rings of Power Season 2. Eller Rings of Power Säsong 2. innan vi börjar prata om Rings of Power ska vi självklart se att det finns på YouTube. Där ni kan prenumerera på kanalen. Yes, yes. Kul att se ni inne och lyssna på oss där och att vi växer. Varmt välkomna alla nya medlemmar och sådär. Är det första gången ni hittar till vår kanal så glöm inte att prenumerera, gilla och dela och allt det där roliga med era filmkompisar där ute. Det är det enda sättet vi kan växa på och vi är som alltid då evigt tacksamma till vår fantastiska bas som gör det här för oss varje vecka. Stort tack för att ni finns där ute för oss. Base. Love it. Annars är vi på TikTok. På Spotify. Man kommer av med helt på grund av det här sunkiga avsnittet vi ska prata om nu. Anyway. Ni kan följa oss på Instagram, Spotify, iTunes, X, Soundcloud. Soundcloud? Den mindre kända sidan. Ja. Soundclouds bror. Soundcloud. Soundcloud. Yes. jag vet inte om det. Nej. Vi skiter i det. Vi finns där alla poddar finns. Så det är bara att gå in där. Precis. Nog om det. Låt oss för guds skull börja prata om Rings of Power Säsong 2. Säsong 2. Ni hör the excitement in our room. Ja, detta ska bli lite intressant. Det är 2 år sedan första säsongen kom. Ja. Någonting sånt som vi såg väl rätt rejält. Jag tror ni var lite mer positiva. Vi var nog lite mer positiva. Och boy, jag, vad det har försvunnit. Ja, vad bra. Bra, ni har kommit över på min sida här kanske lite grann. Ja, men även där, alltså på första säsongen, jag vet att jag var alltså, lite positiv där i början. Men bara desto mer tid som gick liksom, och desto mer man pratade om det, desto mer man liksom så här... bara reflekterade över och tänkte på det, desto liksom bara sämre blev det liksom. Och framförallt väldigt forgettable, alltså nu när den här nya säsongen började, alltså jag hade ju glömt varenda korte, alltså jag kom inte ihåg ett enda namn nästan. Förutom Galadriel och Elrond. Sauron. Glöm inte alla 5 R'n efter allting. Nej, men alltså så att man bara kände liksom, okej, det här har inte jag saknat. Alltså, nej. Jag levde ju på hoppet att det skulle gå så dåligt att vi inte fick en andra säsong. Men jag tror att det var i processen redan under, alltså sådär nu när de gjorde releasen av den första säsongen här. Men vad ska man säga? Vi får ju en fortsättning här om maktens ringar och så här. Men precis som den första säsongen så... alltså vi har en säsong som har precis samma brister som den första säsongen. Alltså det är det som är grejen. Det är lite så här copy-paste lite grann här. Nej, men alltså problemet som denna serien har tycker jag massivt är för att vi alla är ju jättestora fans av Sagan om ringen. Vi har ju inte kunnat göra en enda podd nästan utan att referera till filmerna. Vi har läst böckerna, vi har läst Silmarillion. Denna utspelar sig ju då tusentals år före alltså Sagan om ringen och den storyn och så här. Det är det här vi pratar också. De har ju inte riktigt rättigheterna har vi förstått till Silmarillion som är hela bakgrundsstoryn till mycket och sådär. Och ska man göra en serie av det, det är verkligen inte lätt. Nej. Alltså även om du ska göra det helhjärtat och så här, för att det är ju tusentals år, det är massa karaktärer och så. Och hur får man en vettig story av det här? Men alltså vi har ju alltså serie showrunners här som inte riktigt vet vad de gör kan jag känna. För även om du kanske inte har tillgång till allt material allt så här, så kanske du ändå kan ha en story som griper dig. Du kanske kan ha karaktärer som griper dig. Du kanske kan ha vass dialog. Du kanske ha bra motivationer och du bygger framåt mot det här. Men denna serien har ingenting av det på något sätt. Alltså det är tråkigt. Det är ointressant. Alltså vi har väldigt... alltså manuset är ett skämt genom hela den här serien fortfarande. För har du inte en vettig story, det är som du ska bygga ett hus men du har liksom inte en vettig grund att bygga det på liksom. Det kan få upp något som är jättefin men så blåser det så fram allting ungefär. Och det är så jag känner med denna fortfarande. Alltså vi har fortfarande, vi har karaktärer vid namn från Tolkiens verk som som inte på något sätt är hur de är skrivna i böckerna. Och
jag vet inte. Alltså, vart är vi på väg med det här, liksom, känner jag. Det känns så flummigt och det är verkligen inte efter vad Tolkien ville säga med berättelserna och med budskapen och alltihopa. Och så här. Det är väldigt så här moderniserat och alltihopa. Och jag tycker bara det är en enda ointressant soppa av det på något sätt. Liksom. Det är lite som Sauron är i första avsnittet här, svart sörja. Så känner hela denna serien Black Goo. Black Goo, liksom. Som också är en väldigt bokstavlig tolkning av någonting som Tolkien skrev. Bara det är fel. Allt är fel. Allt är fel. Allt är fel. Vill. Gör om ju rätt som man säger. Ja, men det kan vi inte, för vi har samma som här Patrick McKay och John D. Payne som är credits här. Alltså, eftersom de inte byter ut dem så händer ju ingenting. Liksom. Det var ju samma problem. De har ju tappat väldigt mycket tittarsiffror från säsong 1 till säsong 2. Så man får ju undra om de får de här 5 säsongerna de har planerat. Ja. De kan ju jäkta ihop en tredje och avsluta det kanske, jag vet inte. Ja, vi får se. Alltså mitt största problem också är att dels så tycker jag att det hände väldigt lite i den här säsongen. Alltså det är 8 avsnitt. Och om du har en serie på 8 avsnitt, då kan du inte spendera de första 3 avsnitten med att bara liksom typ så här. Detta är det som hände karaktärerna i slutet på säsongen. Vi måste såhär catch up med alla. Så de här 3 första avsnitt som kom ut på en gång, det var liksom basically bara typ så här. Detta hände den karaktären, det hände här och det hände här. Och sen när man väl hade gjort det så var man liksom halvvägs igenom säsongen och typ ingenting hade hänt. Nej. Och man liksom, och själva huvudstorylinen här är ju The Forging of the Rings of Power. Alltså förutom The One då liksom. Men det är typ det serien handlar om. Och det är det som får mest plats också. Men så har vi ju så här sjukt många olika karaktärsgrupper. Nu har vi lite färre i den här säsongen för att vissa försvinner och liksom så här. Men vi har ändå många olika karaktärer och det är liksom, alltså vissa av de här karaktärerna, liksom var deras storyline går liksom ingenstans. Nej, det är det på som är hela säsongen. Alltså många av de nya karaktärerna som inte nämns i böckerna, de har ingenting att göra, för de har inte hittat på någonting. Nej. Och sen vissa av de kända karaktärerna som till exempel Isildur och så vidare, och så här, de händer ju grejer längre fram, så de går också bara runt i cirklar deras storylines. Isildur känns ju som att han knappt var med i säsongen överhuvudtaget. Han liksom typ så här kom och gjorde någonting, sen försvann han igen och sen kom han i sista avsnittet och så gjorde han, och sen liksom åkte han iväg. Alltså, man liksom bara typ på en hel säsong. Det var allt du gjorde liksom. Och det är alltså många av karaktärerna, jag fastnar inte för någon karaktär här egentligen. Nej. Liksom, så även om de är med så spelar det ingen roll. Nej. För det är liksom ingen som, det här är intressant. Okej, det är några moment som jag kan gilla där. Men alltså problemet som den här säsongen har också, det var ju att från första säsongen att de gjorde allting i helt fel ordning. Alltså nu får vi ju, nu Charlie Vickers här som Sauron, som Annatar. Och det är ju från Silmarillion att han kommer till alverna, the bringer of gifts och så här liksom, och börjar då smida ringarna. Det skulle ju hänt i avsnitt 1 i första säsongen. Istället fick vi Halbrand bara det liksom, att han var det, oj är det Sauron, är det inte Sauron? Och så var det ju det i slutet såklart. Men då gjorde de ju ringarna, de här 3 ringarna som de här alverna har liksom i slutet, och här börjar de göra dvärgarnas ringar och de här 9 ringarna till de som blir Nazgul och så sen, va. Men detta händer ju helt fel ordning, för att Annatar kommer där till Eregion som är med här i serien också. De gör ringarna, 9 ringarna, och de gör de här 7 till där och så vidare. Och så. Och sen sticker ju Sauron och så gör han ju The One Ring, för att det är genom den han kan kontrollera de andra igenom dessa ringarna. De vet ju inte om att de blir manipulerade här. Och sen efter det så smider de 3 maktens ringar för att han har inget inflytande över dem. Och det är ju de som Sauron också är efter under alltså den här War of the Ring som är i Sagan om ringen, va. Så jag menar, allting sker i fel ordning, vilket gör att manusförfattarna får ett jätteproblem med hur de ska motivera karaktärerna och det som händer. Så det, allt är fel. Det är återkommande, va. Nej, och det känns ju också att saker som har hänt off-screen har påverkat storyn också. Alltså som hon är,
Broomhilda Bronwyn. Mm. Ja, Bronwyn. Att hon försvann. Mm. Att hon liksom gittade ur serien. Gjorde ju basically att The Black Elf Guy. Mm. Och, Arondi. Precis. Och Theo. Precis. Liksom, men de basically bara försvann. Ja. För deras två karaktärer var ju basically knutna till henne. Ja. Och hon försvann och bara sa, vad ska vi göra med de här karaktärerna nu? Ja. I don't know. Mm. Theo var med liksom ett avsnitt, sen så fick han gå bort liksom. Vilket jag är tacksam för, eftersom Theo is the worst. Fler skådespelare får gärna hoppa av den här serien och dö inför det, när nästa säsong börjar. Det är helt okej. Men det kändes ju verkligen bara så här, för det, alltså den här Black Elf guy precis. Mm. Alltså, så att han var nästan liksom en av huvudkaraktärerna i första säsongen. Mm. Och här var han liksom bara liksom, inte ens en bikaraktär. Nej. Bara typ en ytterst liten del. Mm. Vilket kändes jättekonstigt också. Han dyker bara upp när han ska göra lite Matrix-alv-moves. Ja. Liksom. De ska göra lite sån... Men det känns som varje gång den här serien försöker göra något coolt så är det antingen bara pinsamt eller när det ska vara starkt emotionellt så har de inte byggt upp tillräckligt mycket kring det som händer. Mm. Så du bryr dig ändå inte när det händer någonting. Och det är väl det som är det... Alltså mitt största... Jag bryr mig verkligen inte om typ en enda karaktär i den här serien. Så när de här stora liksom, krigen börjar och sånt, jag typ bara så här, ja, men jag kan titta på det, och det men jag känner noll. Liksom. Ja, för du bygger inte upp det tillräckligt bra. Nej. Och även när vi får stora slag, återigen, denna serien har kostat en hel förmögenhet. Det är väl fortfarande världens dyraste serie. Och så återigen, du bygger inte upp det, så du bryr dig inte om karaktärerna. Rent geografiskt, hur slagen händer, makes no sense. Nej. Och det är så konstiga grejer, konstiga motivationer. För det är precis som att alltså manusförfattaren kan inte skriva hur folk hade reagerat riktigt normalt i vissa situationer och ingenting om krigsstrategi. Alltså sådana här, det är bara jättekonstigt allting. Och, för jag vet, vi pratade om det när vi sa just första säsongen, när vi pratade om den, att detta är en egen grej. Det är liksom, nej men detta är inte knutet till Peter Jacksons film och så. Men de kan ju inte sluta referera till Sagan om ringen-filmerna. Antingen de plockar repliker rakt av eller hur vissa karaktärer dör. De bara plockad rad från Peter Jackson-filmerna. Så det är så mycket sånt snack. Och det är ganska fult, för att jag vet att det var en av Tolkien-sällskapet så här, alltså krav på serien att den inte skulle vara en, alltså ha med Peter Jackson-filmerna att göra, utan det skulle vara sin egen grej. Mm. Så det är ganska fult av dem att de så här tar en massa som obviously är därifrån också. Liksom. Mm. Och förutom bara det så gör de oftast en mycket sämre variant av det. Det är liksom... The rights have been given over to lesser men. Mm. Lite så känner jag. Mm. Och sen i och med att det, som vi har gnällt på många prequels, alltså att i och med att det är en prequel och vi vet vad som händer de här karaktärerna, så är det också liksom att där är ju liksom ingen spänning. Och liksom när serien verkligen försöker liksom så här, nu ska Galadriel dö här för att hon slåss mot Sauron. Man bara... What are you trying to pull here, show? Alltså, vi vet att Galadriel alltså, klarar sig och vad hon gör. Liksom, så här. Så, men det finns ju verkligen noll spänning i den här fighten. Och det är därför de måste satsa krut på de andra karaktärerna som man inte känner särskilt väl. Mm. Som man bryr sig om dem och är så här fearful för dem. Yeah. Men det gör de ju inte, utan de fokuserar ju på de här liksom, main. Blev du inte orolig för Norri och Poppy när de åkte iväg i en tornado? Jag blev väldigt besviken att de inte dusade Norri och Poppy. De gick 10 meter i säsong 2. Ja, men alltså, precis. Hela deras storyline. Alltså hela den storylinen var verkligen, de gick från där till dit. Och det hände liksom typ knappt någonting på vägen. Liksom. Men där kan vi också ha en jättebra liknelse. För vi har liksom de här två Harfoots, det är ju hobbits. Liksom, va? Men liksom, är det inte mysigt att vi har två hobbits med här och de vandrar och så? Men de missförstår hela poängen med Sagan om ringen. Att vi menar, för Frodo och Sam, de har ju det viktigaste uppdraget på sig, för han bär på ringen. De har ett väldigt tydligt mål med vad de ska och vad som ska hända. Ja. Och vi vet att de går rakt in i helvetet basically liksom, så därför håller du oss hela tiden och sen bara hjärtat och alltihopa och så och i det var med Sam och Frodo, alltså det är så jäkla bra va, men här, alltså jag bryr mig inte, för de har ingenting att göra, de går runt med The Stranger som är den mest uppenbara Gandalf någonsin, så han, när han väl blir, vi vet ju att det är Gandalf liksom, så det blir ingen överraskning eller någonting. Du när menar sen... Grandalf? Grandalf, he's a Grandalf. Grandalf, alltså jag dör.
Jag dog nästan av, sa det alltså. Jag sa det, äntligen har vi det som alla visste från första avsnittet i säsong 1, att det här var Gandalf. Bara så här, the worst kept secret ever. Men liksom bara tänk dig, du har en hel säsong med honom, för jag kan ändå gilla han, Daniel Wayman, som spelar honom som en yngre Gandalf. Inga problem med det. Men liksom, första säsongen går han runt som collie. Han kan inte säga någonting eller så här, liksom lär han sig prata. Han vaknar upp sista avsnittet. Och sen så, här i det andra, han går och letar efter sin stav och grejer och sitt namn. Och liksom, att det är en grej överhuvudtaget. Och han liksom, som första säsongen, han landar i en meteor. Och, alltså, men återigen, de ska inte ens vara här. Detta är andra tidsåldern. De kommer först i tredje tidsåldern. Så, och även, alltså sån kan man ju skippa om du ändå har en vettig story. Men de gör ju ingenting med grejerna. Nej, liksom, va? Det är bara, alltså du bara kastar bort pengar och tid och vad är det här liksom? Ja, så fick vi ju Tom Bombadil. Tom Bombadil, fick vi det? Han hette det. Men boy, vad jag inte tyckte om honom. Alltså jag vet inte, det var bara någonting, alltså han pratade precis som någon som försöker prata med typ en konstig amerikansk brytning men som inte riktigt löser det liksom. Jag vet inte, han hade jättekonstig inflation på sina ord. Ja, nej, han försökte göra någon dialekt. Han funkar inte alls för mig. Det roliga är att när vi pratade om hon Morfydd Clark som spelar Galadriel i första säsongen, så vet jag att du och jag ändå var såhär, men ändå okej. Alltså, desto mer jag ser henne nu, alltså hon har ett face. Hon har bara ett uttryck. Genom hela fucking serien. Alltså, det enda hon kan göra är det här superallvarliga liksom squint eye-grejen. Hon har den där arga, förstoppade blicken hela tiden. Även när det ska vara liksom scener där hon ska liksom vara liksom så här, om det ska vara lite tender eller vänskap, då har hon exakt samma face. Återigen, det är liksom inte Galadriel. Alltså, det är nu är flera tusentals år redan här egentligen i storyn, och de har bara förminskat henne till en väldigt arg krigare typ, alltså så här, som är alltså bara dumt skriven. Hon blir ju tillfångatagen av han Adar till exempel, en karaktär som jag ändå lite kan uppskatta lite grann, lite så, men och han sitter, hon är fängslad där, och hon ger han all informationen han behöver inför det här kriget, liksom vem som kommer, vem har ringen. Alltså jag menar, Harry, hur skriver du dina karaktärer? Och sen kommer Elrond dit och ska försöka frita henne. Och sitter där och en konferens inne där. Och så kysser han henne. Ja. Det är ju hans svärmor i storyn längre fram. Ska du berätta det för kidsen sen en dag? Nej, men jag menar, det är precis som de kan inte deras relationer i storyn heller när det här är skrivet. Liksom. Jag tyckte kriget var ganska tamt också. Alltså de hade typ hypat det här med att det ska vara ett så här två episode battle liksom. Men det var typ inget folk. Nej, det kändes väldigt litet. Alltså det kändes typ så här, och vi har två så här, det är typ 12 snubbar här som typ bara liksom ska springa och typ så här, man bara det här är den dyraste grejen någonsin, så jämför man typ så här med Helm's Deep eller liksom så här, Pelennor liksom, och man typ bara Ja, för det, alltså, det är ju så snyggt uppbyggt. Jag menar bara det här, hur du hela tiden vet att de här Uruk-hai-erna i Two Towers, att de marscherar mot Helm's Deep liksom, och vi ser hur de flyr dit. Du, tydligt geografiskt hur det ser ut. Det var väldigt förvirrat här var saker utspelade sig. Du har ingen aning. Det var alltså inga typ etableringsbilder typ i det här slaget. Så man typ bara, var är det här lägret versus staden? Och var är sen där de... Alltså, det var väldigt konstigt. Ja, de här alvarna som står utkik då i regionen. Mm. Liksom, där är några eldar som brinner där borta. Ska vi göra något? Det är nog ingenting. Och så här, de reagerar när det här börjar flyga när deras sådana katapulter står där liksom. Då reagerar. Men som sagt, det kändes som att de var typ 25 pers på den andra sidan. Det var liksom typ så här, några snubbar uppe på muren, sen typ 12 ute som sprang mot. Men typ bara liksom, var är allt folk? Och bara, det är så snyggt också i Two Towers när de här kommer marscherande och det börjar regna och det möts upp och så åskar och när det blixtrar till, så ser vi hela skalan ner i dalen. Det är så snyggt. Här, det är en stor jäkla skog, så du har ingen aning hur många de är. Alltså du får ingen känsla av hotet. Och de tar liksom den här, och de ska rida mot varandra. Men that's it.
Ja. Sen stannar vi. Ja, fast vi har inte råd att de ska faktiskt börja fightas. Nej. Utan vi bara har så att de rider fram. Vi och kan vinna liksom hela det här kriget, men vi har Galadriels gisslan där framme. Och liksom. Arondir har typ så här magical healing powers. För att han blev ju typ så här fett skadad i nästa sista avsnitt. Sen i andra avsnitt, eller sista avsnitt, han bara... Puff, är han helt... Han blir stäbbad. Okej, han blir stäbbad typ sjukt mycket. Jo, jag fick en kniv i magen. Och sen alltså de... Adressa inte ens det i sista avsnitt. Han bara var helt fine. Han bara var liksom... Ja, men det är just... Jag tror han var död. Alltså. Ja. Men han liksom bara var helt fine. Man typ bara, vad hände där? Ja, men det är samma problem som första säsongen hade också. Det är precis som att de har ingen koll på vad som händer manusmässigt emellan. Och de glömmer vad som händer karaktärerna mellan varje avsnitt man liksom på något bara, sätt. Så det är jätteflummigt, jätteflummigt. Jag kunde gilla designen på trollet. Kunde jag typ uppskatta. Och jag gillade att han var lite så här crazy. Att han typ så här skrattade lite så här. Jag tyckte det var lite så. Men bara det är en sån jäkla dum grej. För du sätter upp han tidigt i säsongen. Att han kommer där. Oh, det stora, coola trollet. Wow. Och så kommer han in där i slaget. Bara ett troll. Bara, kommer han där liksom. Jag kan hålla med. Jag kan gilla den crazy delen också. Men sen blir han ändå helt lätt besegrad. Och bara dör. Varför byggde ni upp så mycket? Liksom. Nej, jag tyckte det hela slaget var väldigt underwhelming. Jag tyckte det var liksom så här. Ja, nej, det är väldigt märkligt. Mm. Väldigt märkligt. Alltså, det ska jag säga någonting som jag ändå half liked med serien? Mm. Just hela det här, alltså Sauron eller Annatar, Celebrimbor-grejen. Yes. Liksom. Mm. Det tyckte jag ändå var ganska bra. Och jag kan ändå... lite cred till, för att anledningen till varför vi hade hela Hellbrand-grejen var i sång 1 var att de hade inte rättigheterna till namnet Annatar i sång 1. Och det slogs de för att få till säsong 2. Och det fick de. Och det kan jag ändå känna att det är ganska bra att de löste det liksom, så att de kunde använda namnet Annatar och liksom ha det som så här. Men jag gillade hela den, alltså deras dynamik och hur man fick se, alltså Saurons manipulations liksom tricks och power och sånt, tyckte jag var ganska bra. Och Celebrimbor, han som spelar honom, han växte på mig också under säsongens gång. Ja, Charles Edwards var faktiskt bättre i den andra i första. Jag tyckte han liksom så här ändå liksom växte som karaktär, och man ändå liksom så här kände någonting i alla fall när han liksom met his demise liksom. Tyckte jag var liksom ganska sådär. Jag håller med dig mycket där. Ska jag jämna en ljusglimt, så tycker jag också deras, alltså dynamik. Det jag säger, hade du nu haft det här, det är därför du ska göra en serie om du inte har alla rättigheterna. För de nu haft det och börjat med att ta redan, för att han är ändå där runt 300 år någonting och smider grejer tillsammans med de här med Celebrimbor och så. Men du får bara stressa igenom allt. Du får stressa igenom allt det där som har hänt med en säsong. Någonting som du också kunde gett mer tid om du inte hade fullt med helt meningslösa karaktärer i den här scenen. Bara fokusera mer på helt serien med bara Annatar och Celebrimbor. Det var ju precis det säsong 2 handlade om. Det var ju det som var fokuset. Så hela fokuset skulle lägga där på säsong 2. Skit i alla de här sidogrejerna. Ja, nej, men jag gillar det. Jag gillar också framförallt tycker jag han Edwards var väldigt bra när han, för att, alltså, jag tyckte kanske han var lite lätt manipulerad så här, men sen så får man ändå fram att han visste det ändå lite, men han var ändå nyfiken, alltså kunde ändå liksom inte riktigt släppa vad han kunde lära sig av honom. Men när han förstår vem han är, hans liksom helt nerslagna ansikte och hela, han ser helt kors, alltså han spelade det var bra. Väldigt bra. Och jag gillar hur han, att Sauron får höra lite där liksom, att ja, men du är så bra på att manipulera folk, så du manipulerar dig själv. Precis. Också liksom. Och det är ju det som gör att Sauron faller i slutet långt fram sen. Han kan inte se det liksom, för han är så inne i det här liksom, ingen kommer att förstöra den här ringen, jag behöver inte ens någon vakt som står utanför Uruddryn där liksom, för att ingen kommer att göra det liksom. Han är så säker på sin sak och så jag gillar det att han liksom han sa det till honom liksom, på något sätt satt han lite på plats och så. Och sen lite rått så där att han har lite Sauron har target practice på honom. Precis. Med pilar och att för att det är ju så i boken också att han har ju, när han dödar sen Celebrimbor, så har han ju hans lik som en sån här banner när hans armé drar in i krig och så här. Och jag tror det är det närmsta vi får när Sauron sticker honom med spjutet upp mot väggen. Precis. Och så här. Men jag gillar ändå hur du får in det, och jag gillar ändå hur du får in hur han kopplar det till den första. Alltså jag ser att du förstörs med bara en ring liksom. För många, de har ju allvarligen har en här farsight eller så, kan ju se lite längre fram och så va. Så det gillar jag. Ska jag ge något positivt till det
där. Och jag tyckte Charlie Vickers där spelade bra också, som Anatar. Jag tyckte också han var bra som Ja, han är ändå ett psycho liksom, på något sätt. Så här, liksom. Jag tycker det är rätt. För Soren ska ju vara den här demonen i princip. Han ska ju inte vara redeemable. Och jag hatar att även i denna säsongen så spelar de in på att han och Galadriel, att det är lite spänning mellan dem på något sätt. Galadriel fightas mot Sauron, liksom här svärdsduell, så blir han, så skiftar han skepnad till den heta Halbrand, och då blir hon tveksam. Alltså jag menar, kom igen! Alltså det, oh my god, vad det är dåligt. Alltså det är, nej. Bättre när det var två Galadriels. Ja, det var ju fint. Mot varandra. Det var ju lite fint, tyckte jag. Båda två såg lika sura ut. Ja, nej men alltså verkligen, för att det är så Anatar biten på många sätt fungerar för jag mig tycker det ändå. Också. Ja, jag tycker det också. Så även om saker återigen händer i helt fel ordning här och så, men dock tycker jag den första Sauron vi fick i början på den här serien långt svallande hår var något av det värsta jag hade sett. Alltså Sauron står inte och ber framför några orker om de ska följa han eller inte liksom. Det är inget bara, sånt. Alltså, jag där blev jag riktigt här, bara vad är detta liksom? Thank goodness att han bara var med i han den dog scenen. Rätt snabbt. Men var det är också så dumt liksom, det är så att de har den här Morgoths krona, att det som är ju, alltså the big bad liksom, men att den skulle vara som ett vapen. Och sen när han dör, att han blir den här svarta sörjan, lite Venom sådär. Men de tar en sak som Tolkien skrivit, att han är, alltså, Sauron är som olja, alltså det är metafor, han är bokstavligt talet inte alltså, så till och med det har de missförstått liksom, att han hoppar på något hjul där och, alltså jag menar, vad är det här? Alltså jag, but he said oil. Nej men bara det är ett sånt exempel på att skaparna missförstår det här, alltså de missförstår texten liksom, de har bara inte kapaciteten till att skriva det här tillräckligt bra till det här. Alltså, för det är manuset, det är främst manuset det här faller på, va? Det är precis som första säsongen. Men, nej, men Echo. För jag gillade också Charlie Vickers som Anatar. Just Anatar-skepnaden liksom, när han var där. Och just Celebrimbor tyckte jag var jävligt träig, alltså innan i säsong 1 och så. Men han också, som ni säger, han växte på mig sakta men säkert, och mot slut där just i näst sista avsnittet vet, sa till dig och bara fan, jag tyckte han var riktigt bra i de scenerna. Det cred liksom. Redward cred is due. Indeed. Han var riktigt bra, och jag gillar faktiskt han nya Adar-skådisen. Jag vet inte, jag tyckte han, jag gillade honom bättre än Benjen. I did. Enbart som skådis, karaktären och vad den gör med dem är en annan sak. Men just bara alltså hur han såg ut och skådespelare så tyckte att det var, funkade för mig lite bättre än första. Problemet är ju bara, för jag håller med, jag tyckte han var bättre också faktiskt som Adar, som en liten, nej men kan, en intressant liten grå karaktär som är mellan två världar på något sätt sådär liksom. Men återigen, hans, okej, vi snackar ju full spoiler så här, vi har gjort hela avsnittet, men liksom hans död i denna liksom, det var så uppenbart att någon skulle förråda honom. Och liksom det gick så snabbt det där liksom, och sen så, jag menar, jag förstår inte varför orkarna, alltså varför de byter allians liksom, för de vill ju bara, they just want to be left alone and have a family precis. Så fort de har dödat Adar så sa de bara så förstör den här regeln och bara okej. Alltså, så de blir lika så här krigsgalna ändå liksom, va? Så det är ju inte det att de skiftar. Jag gillar dock att Sauron dödade den här orken som vi följer, Ugluk eller vad han heter någonting. Jag gillar att han dödade honom rakt ner sådär. För yes, äntligen något riktigt sånt bad guy-grej här liksom. Va? Men det, nej, men det har väldigt svårt med hur de visar karaktärer och motivation och bygger upp tillräckligt mycket kring saker. De här med ringarna och helt olika magiska förmågor som inte alls de är överens med böckerna heller. Jag ser fram emot också att se han Círdan som är med i början på den här säsongen, som är ju där vid The Grey Havens och så. Det är ju han som tar emot Gandalf i tredje års, alltså så, Third Age, och får ge han den här röda ringen. Den ser man ju först i slutet på Return of the King, liksom, var han är där i Gråhamnarna. Men han är också helt bortkastade med typ två scener eller någonting, och de har de här ringarna som Elrond flyr där i början liksom, och liksom bara, nej, då ska jag dubba i havet här ute någonstans. Så det, allas motivation är så svaga på något sätt, det funkar inte riktigt. Jag var typ såhär, jag vet inte ens vad de pratar om. Han som satt och rakade sig med ett sån här Shelly i början.
Han är typ så här en av de äldsta karaktärerna i... Jag kunde gilla castingen med honom, men återigen, de bara kastar bort det för att det finns inget bra manus kring det här liksom. Och sen, som ni måste bara nämna också med Tom Bombadil, alltså jag tycker, för han ska ju vara den här stora, hjärtliga liksom, oh, här kommer jag liksom, och här är han liksom, står och sjunger lite tyst för sig själv och lite så här, och han är ju, alltså nu är han för gammal nu, men det är det en de skulle kasta där om det hade gått, säger Brian Blessed, tycker jag varit en 100% perfekt Tom Bombadil. Nu är han i 80-årsåldern, det hade inte gått, men jag kan liksom se han i den rollen, för att han måste vara så pass stor som karaktär, alltså även in real life på något sätt liksom, va? Han hade gjort det väldigt bra, och jag gillade inte alls att Tom här var typ en Yoda-mentor för Gandalf i princip. Och bara använde hans replik, alltså Gandalfs replik och från filmerna, bara liksom han ska stå från honom liksom. Man typ bara, och det tar ju bort från Gandalf sen liksom. Man typ bara liksom, och de snudde till mig från The Empire Strikes Back i den också, för Gandalf ska då leta efter sin stav, så jag skrattar rakt ut när jag såg det här. Han ska leta efter sin stav, och så visar han då, det är ett jättestor så här, skog bestående av stavträd, och Gandalf så här liksom, du måste välja detta eller dina vänner liksom. Och, så här, och det är precis som Yoda med Luke, du får välja dina vänner eller din träning. Precis. Helt annan betydelse i den kontexten, men de snudde det här rakt och in här. Och Harry Potter, det här med att it's not it's the one who chooses the wizard. Ja, precis. Och typ, alltså, det var typ exakt samma dag som man typ bara, okej. Ja, men det är så löjligt, det är så löjligt. Och sen så har vi ju en dark wizard i den här säsongen också. Och det, alltså, om det är Saruman, det funkar, alltså det måste ju vara han, alltså enligt de här serieskaparna. Mm. Men det funkar ju inte på något sätt i storyn överhuvudtaget. Nej, liksom. Och han också var med typ så här i två scener. Ja. Typ tre scener i hela säsongen. Ja. Han gjorde ingenting. Det var liksom alltså bortkastad Clarence Hines. Ja, Clarence är jättebra. Ja, han är jättebra. Han är jättebra. Väldigt bortkastad. Mm. Det kan ju inte vara Saruman. Det går ju inte. Det kan inte vara det. Men jag skulle inte underskatta de här serierna. Jag skulle inte underskatta i nästa säsong om det går runt massa Harfoots och pratar om The Dark Wizard. Som, oh, he was a sour man. Eller något sånt. Och sen, oh, Saruman. Alltså jag skulle inte, det är inte under de här. Det är inte under de här serieskaparna. Nu måste de göra det här. Alltså, jag skulle inte förvåna mig. Jag skulle icke förvåna mig med tanke på kvaliteten i manus här. Alltså. Och det är bara så jäkla synd, för att det är många skådespelare som är bra. Alltså tycker jag, många scener här och så. Men har du inget manus att jobba med, det spelar ingen roll. Spelar ingen roll. Det är aldrig bättre än hur det skrivs någonsin. Och sen har vi inte ens pratat om två stora storylines. Vi har inte pratat om Numenor liksom storylinen eller Khazad-dûm storylinen liksom. Numenor är bara en snoozefest tycker jag. Verkligen alltså, snoozefest. Alla där, alltså hon som spelar Miriel, eller alltså bara alltså, och han alltså, gör inte mycket den unge hans dotter alltså, och han är jävla Farrison alltså, hur fan vad jag tycker han är dålig alltså. Yep. Speciellt hon Queen Miriel som är blind i denna säsongen. Jag vet inte hur många gånger hon gick ner typ för trappor själv, hur många gånger hon tittade på saker runt om i rummen och så här liksom, och precis som att hon kunde alltså, hon var inte alls bra på att spela blind. Nej, alltså det funkar ju inte. Så det leder ju ingenstans heller. Och det går alldeles för fort där, känner jag. Alltså liksom där också, att det går för långsamt och för fort typ samtidigt, för det händer ingenting. Och sen nu har de typ redan satt upp det här med så här, alltså Kingsman-grejer, alltså så här, och liksom att den uppdelningen där till liksom olika troende, olika precis. Vad man, och liksom och det har de ju liksom inte typ etablerat utan det är liksom bara typ, oh, nu måste vi köra det. Och så liksom bara så här, okej, vad händer där liksom? Vi har typ inte gjort någonting här liksom den här säsongen. Nej. Man liksom bara Nej, och det är liksom, hon går igenom någon trial där med något sjöodjur och grejer och allt sånt här. Och inget, alltså, det ska vara så stort och mäktigt, men det är bara löjligt. Ja. Alltså, det håller inte liksom. Och han, Lloyd Owens, kan jag ändå tycka är en bra casting som Elendil. Men han har ingenting att göra i denna säsongen ingenting. Heller. Han lämnar ut sitt svärd och sen så är han med drottningen lite. Och sen får han Narsil. Ja, och då har de också snutt alla shotsen från när Viggo Mortensen får Anduril då i Return of the King. Liksom. Så den kan inte sluta referera Jackson-filmerna. Så det är bara, det är så svagt. Och allt det här med dvärgarna.
Gud vad skam. Jag tycker fortfarande om han, Peter Mullen, som spelar Durin. Alltså jag tycker ändå han är liksom, alltså, han är lite så här karismatisk och liksom jag tycker han är ganska bra så. Men det är liksom, han har ju också typ nästan ingenting att göra den här säsongen. Nej. Det är liksom bara, det handlar ju mer om hans pappa. Ja, att han börjar bli korrumperad av den här ringen. Men det är liksom hela hans storyline i den här. Jag saknar han så Elrons alltså banter och lite liksom vänskap typ så här. Precis. Det var det som funkade för oss i säsong 1. Var ju det en av de storylines som funkade bäst där liksom. Och det är ju borta i denna ju. Alltså det här när de sjunger till berget. Det är så sjukt cringe. Jag, alltså, typ jag vill liksom ha mer song battle. Alltså, så här, när hon bara liksom, hey, you don't come here, boom! Och det är lite så alltså, precis som att de liksom så här, det är också liksom så här, bara för att alltså, sång är viktigt i Tolkien-universum. Alltså hela universum är liksom bildad av sång. Så sång är viktigt liksom. Men man får också liksom typ så här välja sina ställen och liksom lägga ner lite liksom tid och energi på det. Liksom det känns bara halvbakat. Liksom. Ja, jag tyckte det var så löjligt då när hans fru Disa där, hon skulle se till så att de här dvärgarna inte skulle gräva för djup, för tydligen typ 5 meter från deras huvudgata bor där en stor Balrog som ingen har märkt. Allt känns så litet. Allt känns så litet. Det är så dåligt med världsbygget tycker jag. Men liksom, och så skulle de då hindra de här dvärgarna från att gräva för djup så att den kommer ännu närmare på något sätt. Så hon blir Batman. Hon kallar på fladdermus för att tvinga bort dvärgarna. Alltså det är så löjligt så det är inte, och då ser han sig upp det som en sån här mäktigt wow. Och det är bara så löjligt alltså. Det är bara, vad är detta? Om det var något som skulle väcka Balrogen så var det ju hennes krig. Det är ju det egentligen. Det är ju det egentligen. Han bara, what the fuck. Ja, jag hade också vaknat kan jag säga. Nej men bara det också med Balrogen. Den ser jättebra ut. De har snutt hela designen från Jackson-filmerna. Den ser jättebra ut. Men och att det då blir att alltså Durin pappa eller hans pappa då offrar sig på något sätt. Och inget av det är satt upp på något sätt. De bara upptäcker Balrogen och hans pappa av någon anledning offrar sig för på något sätt. Alltså du har ingen aning vad som händer. Du ser bara att han hoppar, kungen hoppar mot den och det ska vara så starkt och mäktigt och hans son är på marken och jätteledsen och så. Och så bara exploderar han och det trillar ner lite sten och grejer. Vad hände exakt? Ingen vet. Okej, det är typ en sten i vägen nu från Balrogen och deras stad liksom va. Så att det funkar inte. Balrogen ska inte ens vakna nu heller. Så att ingenting funkar liksom. För det var ett typiskt exempel på att de har inte byggt upp tillräckligt mycket. Ja. För att alltså, i första säsongen skulle vi behöva se ännu mer mellan far och son mellan dvärgarna för att känna hans pappas döda. Ja. Och det hade de verkligen inte gjort. Och så av sig ringen. Är det någon gång du ska ha en sån på dig sen när du ska slåss mot en berg? Liksom, så bara, det är bara dumt. Det kunde ju vara ett sätt att den förstördes där. För det är ju flera av de här ringarna blir ju förstörda på olika sätt. Liksom. Så varför inte få in det i storyn i så fall? Så att, jag vet inte. Det är bara flum. Det är bara flum. De vet inte vad de gör, de här manusförfattarna. Så. Jag tror jag liksom verkligen alltså på riktigt höll på att somna i varje avsnitt. Så var jag tvungen liksom typ så här lite kämpa mig igenom för att det var ingenting som höll mig fast liksom. Nej, man är inte jätteengagerad när man kollar liksom. Det är så sjukt. För tänk ändå att liksom ha den här fantasyvärlden som sagt, även om du har rättigheterna och där, att du ändå kan skriva någonting som engagerar lite mer i alla fall liksom. Men det är underhållning för alltså om man inte tänker längre, om man liksom bara tittar fina effekter och så sitter man och klappar till det ungefär, men man tänker inte liksom när man ser det riktigt. Det liksom kräver ingenting av tittaren i princip. Och börjar man tänka så faller allting direkt liksom, hur ologiskt, jättekonstig storykonstruktion och så här. Så att jag tror inte det är en helt säkert om det blir en tredje säsong. Nej, alltså det är inte confirmat. Det är inte confirmat alltså, det i alla fall. Men jag tror de gör det, men vi får se. Ja, nej, men det känns som det är sån Vanity Project där från Jeff Bezos. Liksom, precis, de kan liksom inte ge sig på den här för att den är så liksom, man bara typ, nu får vi göra den här. Ja, nej.
Nej, men allting är så fel. De vet inte vad som är hjärtat i storyn. De förstår inte Tolkiens texter och budskap kring saker. De har ingen koll, de här som skriver. De behöver mycket, mycket bättre manusförfattare kring det här. Och jag tror deras cred här är typ noll innan de gjorde det här. Det var något litet projekt de hade innan. Du behöver, alltså, de som har varit länge i det här och vet vad de gör i sån här storytelling. Liksom. Och det finns bara inte där. Det är manuset. Skimping. Det är inte där pengarna gick i alla fall. Nej, det är inte där. Det är inte där, nej. Nej. Så det är synd. Det är synd. Det. Ja. Och det är tråkigt också, tycker jag, för de som inte kan läsa Tolkien. För Silmarillion är utmanande att läsa, det är inte det. Men jag tycker det är tråkigt, liksom, sitta alla som är lite casual och så här. Oh, ja, men det är ju så här allt började. Och så här, alla känner varandra. Bara, nope. Det är det inte om du ska liksom följa skaparens så här verk, om du ska följa Tolkiens liksom. Bara, nej, vi struntar i allt som han har skrivit, alltså. Jag tycker det är så sorgligt på något sätt, liksom. Det är kulturellt förfall på något sätt, alltså. Det är Som ni hör så rekommenderar vi alla tre Power säsong 2 till Glod på skiten om ni vill, liksom. Absolut. Men... alltså för mig är det, alltså, säsong 1 och 2 är hyfsat jämlika för mig. Det är liksom väldigt mediokert på många ställen. Vissa grejer som jag gillar, liksom, så, men ja, väldigt samma säsong 1 och 2 för mig. Nej, det är, som sagt, ljusglimt i denna var, som vi varit inne på, med Sauron och Celebrimbor, deras liksom dynamik där. Och så, det är ju det som är närmast det som händer i boken också på den delen. Men resten runt om bara... Nej. Highly forgettable. Det var några snygga enter i den här, tyckte jag. Jag kan gilla designen på några av enterna som var med lite kort. Men det är också bara, kommer ni ihåg de här? Det är bara sånt här liksom... Och där pajar de ju också lite loren, för att de har ju enter... Alltså, där var ju kvinnliga enter. Och de är borta. Så att we've lost the Entwives. How did they die? They didn't die. Oh, they just we lost them. Mästare. Gå och lyssna på våra Sagan om ringen-poddar. Precis, så slipper ni lyssna på oss. Om ni vill höra oss positiva. Ja, precis. Ja, men det är ju så, älskar man materialet som det är baserat på, det genomförs så här dåligt, så självklart kommer man ju vara kritisk. Det är ju liksom inte alls konstigt. Så att, och vill man, är man nyfiken på Silmarillion och tycker den är svår att läsa, så finns det jättefina ljudböcker, bland annat Andy Serkis har gjort en som är jättebra. Så kanske det var rätt intressant att lyssna. För det är mycket namn, det är mycket så här gudahistoria, och så här lite som grekisk mytologi eller fornordisk. Alltså så, va? Men det är rätt spännande. Gillar man världen, Middle Earth och allt det här, så är det rätt coolt att få lite bakgrundsstory till allting. Och det är värt att ta sig igenom det, kan jag känna. Så. Inte värt att kolla på denna serien. Undvik som pesten. typ. Ja, bra. Yes. Boys, har vi... någonting mer? Nej, det där får inte mer tid om mitt liv, känner jag. Jag känner mig klar nu. Alltså. Yes, we're done. We're done. Har vi någonting mer att tillägga om Rings of Power? Nej. Jag säger vi, ni har lyssnat på Filmsnacket. Jag heter Johan. Jag heter Johan. Vi hörs en gång. Tja.